Det här är ett projekt finansierat av JOSen, Energimyndigheten, och medverkande företag som är LKAB, SSAB. Och det är ett samarbete på forskningsutövarna Sverige, Mefos och Luleå Tekniska Universitet. Det finns ju väldigt, eller det finns ju energirika gaser på stålverk, integrerade stålverk. Och syftet med det här projektet är att öka användningen av de här gaserna och ersätta då extern tillförd primärenergi och reduktionsmedel. Extern tillförd primärenergi kan då exempelvis vara olja och koks. Målet är att möjliggöra ökad användning av de genererade processgaserna genom att gaskonditionering, genom att vissa av de här gaserna har lite lägre energiinnehåll och då försöka då få upp energiinnehållet i de här gaserna genom olika metoder, tekniker. Gå vidare. Om vi tittar på, det här projektet är inte klart. Det har också fått en förlängning på cirka 6 månader på grund av diverse omständigheter som jag kommer att återkomma till. Målet var att det skulle sluta i mitten av det här året, 2016, men det kommer att ha förlängt till slutet av 2016 istället. 4 arbetspaket med lite olika innehåll. Arbetspaket 1 som vi kallar gasreformering. Kommer också återkomma till den. Arbetspaket 2 som är gasseparering. Båda de två är i pilotskala respektive labbskala. Och ett tredje arbetspaket där vi skalar upp metoden som vi använder då i arbetspaket 2, gasseparering. För att få en helhetssyn på det här så, och liksom hur mycket CO2 man totalt kan tjäna och energiförbättringar, så har vi en systemanalys som baserar sig delvis på resultaten i de andra arbetspaketen och utifrån modellering då på ett stålverk. Så vad har vi gjort då sammanfattningsvis i respektive arbetspaket så här långt? I det första arbetspaketet som är avslutat, som vi kallar gasreformering i uppvärmd kokspädd, så har vi på Mefos konstruerat en karburator, som vi kallar det, i pilotskala och genomfört försök där med masugnskoks och syntetisk masugnsgas. Ett generellt resultat från dessa försök är att beskickningen har en stor påverkan på hur bra man lyckas reformera den här gasen. I arbetspaket 2 så är det Luleå Tekniska Universitet som har konstruerat en utrustning som separerar gas innehållet med ett zeolitmembran. Och de generella resultaten för där är att det fungerar bättre med lägre temperatur på gasen. Jag kommer också återkomma till de här lite grann. Arbetspaket 3 som är här då, som lite uppskalare från VP2. Då ska vi demonstrera det här i större skala under ett längre försök som man har gjort då i labbskala på universitetet. Den här utrustningen är konstruerad, eller den håller på, och den är konstruerad men den är inte ihopsatt än kan man säga. Den ska sättas upp på Mefos. Och här väntar vi på att få tillgänglig gas. Ursprungsplanen var att under en masugnskampanj på den experimenta, eller LKABs masugn som finns på Mefos, använda gas därifrån kontinuerligt då genom den här försöksutrustningen för att testa fortvarigheten på det här membranet då, men det har inte varit någon tillgänglig gas. Det har inte, under projektets gång så har det inte än så länge gått en kampanj då på grund av neddragningar och så vidare. Så att vi har utrustningen men vi har inte haft någon gas. Det är sagt att det ska bli en kampanj i september i år. Så antagligen kommer vi använda den gasen då. Om det inte kommer, om det skulle bli så att det blir en ytterligare inställd kampanj, så har vi möjligheter från och med hösten förhoppningsvis att då använda gas från SSABs masugn.
där det byggs en ledning i ett annat projekt som EFOS driver. Som det dras en ledning från masugnen till MEFOS som då kommer kopplas på den här befintliga ledningen. Så vi har två möjligheter. Därför, det här är också orsaken till att det blivit lite förlängning i projektet. Systemanalysen har vi gjort i stort sett till 90% klart redan på de resultaten. Men vi vill använda alla resultat så den kommer inte heller att avslutas då förrän vi har de resultaten. Och systemet då som vi tittar på, om det är någon som är så jättebekant med det, men jag tror att de flesta är här inne. Så vi tittar på då det integrerade stålverket med masugn, koksverk, konverter, fram till stränggjutning. Gaserna som genereras då på verket är då masugnsgas, konvertergas och koksgas. I systemanalysen så tänker vi oss att vi vissa sätt då, om vi gör vissa förbättringar i systemet så påverkas då hela gassystemet av det här. Beroende på hur man använder det. Normalt sett så används de här gaserna på lika olika sätt. Men de resterande gaserna som man inte använder internt går till kraftverket då, som finns, som genererar el och värme. Och så det vi gör med de här två teknikerna som vi utvärderade i systemanalysen är att vi sätter in dem på masugnsgasen i det här fallet, i fallstudier då, som jag gjort. Som vi i den här ena karburatorn, det är liknande upplägg, men vi tar masugnsgas, kör in det i den här så kallade karburatorn som vi kommer utvärdera. Och då kommer det komma ut en rikare gas här. Det här är masugnsgas består ju av CO2, kväve, kolmonoxid och en viss väte då. Och tanken med den här karburatorn är att den ska komma ut så mycket CO som möjligt. Man konverterar CO2 till CO och har då en rikare gas som kommer kunna användas i masugnen. Vi har gjort en utvärdering på både en syrgasblåst masugn och en konventionell. Och liknande tänkesätt är då med det här membranet som är den andra tekniken. Ja, VP1 av gasreformeringen. Tanken är här att man ska reformera den här gasen som eller de här, ja, CO2 i gasen till CO genom då att uppgradera den på grund av med hjälp av den här tekniken då. Och i det här fallet är det en väldigt ny sak det här, så att det viktiga i det här fallet är att visa att det här fungerar. Jag visar det genom att bygga den här anläggningen då, som jag har gjort. Och den består av två elektroder uppe och nere. Här är en behållare kan man säga med infodring etc. Den fyller vi med koks. Vi har provat olika storlekar på beskickningen. Sätter på ström, värmer upp den här bädden till en temperatur då den här så kallade Bodard-reaktionen sker från CO2 till CO. Och målet är då att allt som är CO2 ska ändras då till, eller gå över till CO. Så vad vi gör är att vi tillför energi och får ut energi, men vi tillför elektrisk energi för att få ut det här då. Och det har gjorts försök på. Ytterligare en bild hur det såg ut på MEFOS. Vi använder den befintliga infrastrukturen för att ha gasutblåst etc. Den är ganska stor. Den är ungefär lika stor som en människa. Vi testar två olika beskickningar. Temperatur runt 800-900 grader. Och vi använder syntetisk gas, ska vi säga. Resultat. Det visade sig att när man hade lite större storleksfördelning på koksen så var det lite instabilt i temperaturvariationer och själva beskickningen ledde i ström inte lika bra. Så vi fick lite problem.
Men när man minskar den här beskickningen så visar det mycket bra processtabilitet och visar det faktiskt att den fungerar, den här tekniken. Vi fick ut i stort sett ren CO-gas under tid. Visar den här lite också att det här är perioder när vi inte körde då. Men annars så har vi i stort sett 100% reformeringseffektivitet. Här är temperaturkurvorna då, på nedre position och övre position. Så slutsatserna säger att beskickningen, storleksfördelningen är viktig. Det kan vara nödvändigt med förbättrade styrmöjligheter av effektmatning etc. Så det finns en del fortsatt arbete att kunna arbeta vidare med om man tycker att den här är en intressant tekniken. Man kan titta mer på beskickningsgrejer. Man skulle kunna blanda in exempelvis biokol då för att få en mindre fossil blandning. Man skulle kunna gå vidare och göra det i större skala då för kontinuerlig drift. Arbetspaket 2, membranseparering, utfört av Luleå Tekniska Universitet. Där har de då en syrlitmembran som har utvärderats för separation av CO2. De har använt syntetisk masugnsgas. De har också använt syntetisk vanlig gas, där de har inte använt den här inerta gasen, utan bara använt CO2 och H2. De har testat olika temperaturer på membranet. Det här är den försöksutrustningen som har på universitetet. Där är principen då att gas går in, CO2, den tar ut en del CO2 och mer rikare gaser går igenom. Resultat. Framför allt så här har man då testat lite olika olika vattenhalter i gasen också. Som man trodde hade väldigt stor påverkan på den här permeansen som man kallar det på membranet. Men egentligen så har det större effekt på hur stor temperatur det är på gasen då. Att om vi tittar på här vid 0 grader så har den här så kallade separationen mycket, mycket effektivare jämfört med om man då med vattnet. Så det är väl det viktiga resultatet från det här. Och det här har man då testat ren CO2 och H2. Testar man masugnsgas så får man ju lite andra resultat på grund av att gasen inte är lika, ja, den är ju rätt mycket utspädd kan man ju tänka sig. Och effekten av vattenånga på CO2-separationen från masugnsgas har man då gjort för både konventionell masugnsgas och även då hur gasen är från en syrgasmasugn. Och det här pågår fortfarande så de har viss resultat. Ja, de jobbar på att optimera den här processen fortfarande. Slutsatser. Vatten i gasen visar sig inte ha någon så jättestor effekt på separationen. Membranet är mer selektivt vid låga temperaturer. Ja, men för optimal effekt så bör ju då gasen vara så torr och så kall som möjligt. Något sämre separering med masugnsgas, denna innehåller mycket kvävgas. Ganska naturligt. Men man får, ja, precis, man håller fortfarande på att jobba på att optimera det här. Man höll även på att utveckla de här membranen. Så om man skalar upp det här då, så tanken med det här har vi ju inte gjort än, men tanken är, om vi tittar på överblick över Mefos och anläggningen, så berättade jag att det fanns två alternativ då, beroende på vilken av de här gaserna som kommer att bli tillgänglig först för oss. Så det byggs då en masugnsledning från i ett projekt som heter Stepwise, från SSABs masugn 3 till Mefos. Den kommer då att gå in här på samma ledning då, för det går en ledning här till en annan byggnad då på Mefos från EBF:en. Då kommer den här användas då och då kommer den här gasen gå hit och vi bygger då den här anläggningen där då. Och
Ja, det är det här egentligen som återstår i projektet, så vi står och stampar lite. Vi väntar lite på att det här ska bli klart. Vad vi kan göra fram till att det är klart är ju att bygga upp den här färdiga utrustningen och typ i drift ha den med syntetisk gas. Det är så långt vi kan göra innan vi vet mer. Ja, det här är ju precis det försöksutrustningen kommer att se ut på, om man tänker. Vi har en kompressor, vi har ett kylsteg, partikelfilter, membrandelen som då kommer då separera ut. Och så har vi mätningar lite här och där för att se hur det kommer, ja, hur utfallet kommer bli. Systemanalysen då har vi tagit de här teknikerna och utvärderar då ur ett helhetsperspektiv och skalar upp det då i full skala. Och titta på hur kommer det slå på CO2 när vi byter ut en del av energin till el. Och även då om det går att optimera så bra som möjligt så man får även en energieffektivisering. Ja, det är principerna för respektive teknik. Och det går, vi har kollat på, det går ju en del varmapparater, använder en del av gasen redan nu. Så vi kollar på de källorna som tar gasen och ser om vi frigör någon gas och hur man då kan använda den bättre. Vi tittar på konventionell masugn med karburator. Vi har tittat på en, vad heter det, syrgasmasugn med karburator och för membranet också en syrgasmasugn. Nu finns det ju inga syrgasmasugnar, så det är ju något för framtiden då man tittar på. Men det ger en bättre effekt på syrgasmasugnar i det här fallet. Resultat från systemanalysen visar på att vi får, ja, vi får liksom en energiminskning på kol. Viss typ av olja har vi frigjort då från, i det här fallet, de här värmningsugnarna. Om vi tittar på Oxelösundsfallet exempelvis. Men elenergin går upp. CO2 går ner ganska kraftigt. Energin pendlar lite fram och tillbaka, men vi har en viss energiminskning totalt sett också. På syrgasmasugnen så har vi lite större vinster. Syrgasmasugnen i sig har ju en vinst utan att man använder de här teknikerna. Men jämfört med basfallet så har vi en ganska reducerad, i skalan här lite, men ja, reducerad energi också. På membrantekniken så tjänar vi också en del energi och CO2. Den är inte lika selektiv och som exempelvis karburatorerna i sig, men vi tjänar på det ändå. Och det har vi då beräknat på preliminära premianskvoter. Och vi hoppas vi kan optimera de här ännu mer då från membranen. Men det sjunker marginellt energiförbrukningen, men CO2-utsläppen minskar en hel del. 8%. Om vi sammanfattar de här systemresultaten så ser vi att vi kan få en ganska kraftig minskning med CO2 om vi har en syrgasmasugn. Men om vi tittar på den konventionella masugnen så är det upp till 8% förbättringar ändå om man i CO2. Marginellare på energi i och med att man byter ju faktiskt ut det här. Vi jobbar fortfarande på att optimera det här, så vi tror att vi teoretiskt sett kan komma ner i bättre energiförbrukning. Om vi tittar på bidragen till programmets mål, JOSen då. Så ja, vi skulle utveckla två tekniker för att konditionera lågvärdig processgaser. Det har vi gjort. Vi har visat på att det åtminstone är möjligt. Det funkar. Labbpilotförsöken har funkat bra än så länge. Förhoppningsvis kommer de här kommande också göra
Vi effektiviserar energin något, men framförallt så minskar vi koldioxidutsläppen. Och det finns potential i framtiden för det här om det visar sig kunna vara möjligt ur ekonomiska aspekter etc. Får se om det finns en avnämare i fortsättningen. Men intressant projekt och lite framåtsyftande och nya tekniker. Så gärna frågor. Vi kan börja med en applåd. Tack Johan. Jättespännande. Är det någon som så här spontant har någon fråga? Jag funderar på den här karburatorn. Det kommer väl någon typ av avgas från den också? Eller går allt? Alltså avgasen är ju alltså den reformerade gasen. Ja. Det, och den är ju mer eller mindre CO. Ja, du, så, ja. Nu har vi ju inte haft liksom helt masugnsgas, men det kommer ju komma ut såklart. Kvävet går ju rakt igenom. Mm. Men CO:n reformeras, CO2 reformeras i CO:n. Har man någon uppfattning om hur fort den här bädden förbrukas? Inte riktigt faktiskt. Det har, vi har inte gjort så långa försök. Jag vet inte riktigt. Jag har inget bra svar på den faktiskt. Mm. Men det är ju intressant. Mm. För det är ju också en aspekt i som måste ta till hand. Men, för man borde ju kunna använda då, man behöver ju inte använda fossilt kol i den här bädden egentligen. Nu är det så att träkol, om nu skulle vi jämföra med det, så leder inte det ström så speciellt bra. Så du kan nog inte klara det bara på träkol. Men vi skulle vilja prova en blandning. Men jag har inte lyckats göra den. Bara en kommentar. Det ni har gjort egentligen är Viberg-processen, eller? Ja, det kan man kanske kalla det att det är egentligen, ja. Så att det är inte egentligen en ny idé, utan den är 100 år gammal, i alla fall teoretiskt beskriven. Ja, det kan man säga. Ja. Ja. Hejsan, Bo Björkman, Luleå Tekniska Universitet. Om jag kommer ihåg rätt så nådde man ju en CO2-besparingspotential i syrgas, i Ulkos syrgasalternativ på 23-24%. Ni når 20. Var är skillnaden? Har du någon uppfattning om det? Inte sådär direkt. Jag vet inte vad Ulskos. Men det ingår ju, det är vi inte helt klara, men det ingår ju i det här systemet liksom att jämföra med tidigare tekniker. Så att, vi har inte riktigt jämfört dem än. Men, tackar. Någon ytterligare fråga? Alltså, den här membrantekniken, det är ju så att säga ett sätt att ta bort CO2. Mm. Har du funderat lite grann på det? Det pågår ju utvecklingar på många andra metoder också för att plocka bort CO2, så att säga, och göra dem prisbilliga och så. Har du några funderingar på liksom, att sätta in och testa annat också? Inte det här projektet, men senare. Ja, det vet jag inte. Det kan inte jag riktigt svara på, men det pågår väl hela tiden. Det här Stepwise-projektet är ju en annan teknik som kommer testas. Det påstås, liksom, de säger ju på LTU att den här membrantekniken ska vara billigare då, jämfört med andra alternativ. Utifrån deras beräkningar. Så att det ska vara... Ja, precis. Ja, vi har ju en så att säga, som vi själva utvecklar också, som är soniska lösningar. Den ger också en billigare CO2. Mm. Just det. Ni, när ni gjorde den här systemanalysen, då tog ni inte och tittade på den syrgasmasugnen, utan med membran och, eller med karburator. Syrgasmasugn och karburator, det har ni inte tittat på. Så jo. Och hur mycket CO2-besparing fick man? Var det den som var 27?
eller 20,7. Mm. Så ja, precis, du som är kört, K2. Precis, så du har kört masugn med syrgas och sen... Det är den gasen då man cirkulerar och sen kör igenom membranet. Spännande. Mm. För då får du ju en rikare gas, ja, precis, från början. Yes. Ja. Och då var det också bättre för membranet också, därför då har du... Den är ju mer selektiv ju rikare gasen än från början. Just det. Just det. Ja, jättespännande. Någon sista fråga? Nej, då tackar vi Johan en gång till. Energieffektivisering vid råjärnstillverkning och ferrokromtillverkning genom att använda myonteknik. Och myonen, den är en elementarpartikel som bildas i atmosfären utav kosmisk strålning som faller in i atmosfären. Och den har en väldigt hög penetrationsförmåga genom materia, men inte så hög så att den inte absorberas till en viss del. Och det gör att man kan använda den som en passiv röntgen. Om en väldigt långsam röntgen. Och företag som är med i det här då, det är SSAB och LKAB och Vargön Alloys. Och så Sverige Mefos och Järnkontoret i den här. SSAB och LKAB, det är ju med sina masugnar och Vargön Alloys är med sina lågschaktsugnar som vi ska använda den här tekniken på. Och Energimyndigheten finansierar projekt. Och om vi börjar med masugnen då, så är tanken att man ska detektera smältzonen här inne i masugnen. Och på det sättet få ett tillstånd på processen. Och tanken är då att man ska utjämna variationer i processen och göra masugnsprocessen stabilare. I förhoppning att sänka då kiselinnehållet i råjärnet. Ja, okej, tack. Och i lågschaktsugn så är tanken att man ska se elektrodspetsarna här nere i ugnen och undvika processstopp för att ta upp elektroderna och mäta dem. Så. Och här uppe till vänster så ser vi den detektor vi byggde. Det är en utrustning som har två stycken detektorer, en i vardera änden av den här blåa fyrkantiga tuben, vilket gör den riktningskänslig då man tittar på en samtida detektion genom båda detektorerna så när som på ljusets hastighet, och vet då att
myonen har haft en riktning genom den här tuben. Vi började med bakgrundsmätningar vid olika vinklar, och då är det den här övre plana linjen som är vid vilken vinkel mot horisonten vi har mätt. Vinkeln ute där på den axeln. Och det blåa är då ett timmedel för antalet detekterade myoner. Också normerade mot bakgrunden, för att bakgrundsstrålningen varierar lite grann, den här myonstrålningen. Så därför tittar man på kvoten mellan antalet riktningsdetekterade och bakgrundsstrålningen. Så därav, så vet ni ungefär varför den där har den storleksordning som den har, den där kvoten mellan. Ja, den beror som jag sa, två detektorer och så då elektronik också som jämför det här, och en dator som sparar mätdatat. Den går att ha i två olika höjder. Man kan ha den 70 cm upp, eller om man vill ha den ställd direkt nere på det här fundamentet som står på hjul. Ja, så den har lite justeringsvariabler där. Vi har gjort också en bakgrundsmätning genom slabs som var 13 cm tjocka här, och jämfört då strålningsintensiteten med och utan slabs. Och då är det samma sak här, att vi har vinklarna vi har tittat på, där de här plana uppe på. Och de blå, det är utan slabs, och de ljusgröna detektionerna, det är med slabs då, genom slabset. Så ni ser att det är ungefär en, ja, 20% försvinner ungefär, absorberas i dessa slabs. Det var då den inledande studien som vi har gjort nu i vinter under december och januari. Och just nu så är vi på SSABs masugn i Luleå, masugn 3, och mäter. Och vi står ju med den här detektorn då i den här nivån alldeles vid blästeställningarna och tittar vid olika vinklar upp i masugnen. Den här bilden, den visar alltså centrum på masugnen, är den här centrumlinjen. Så vi har gjort mätningar i mitten, i centrum, och så har vi förflyttat oss ett antal meter ut i sida. Vi såg att det är nog inte någon idé att gå något längre än 4 meter i sidled, för då börjar man ta från sidan av masugnen, och den strålningen vill vi ju inte ha in i detektorn. Den här håller vi på att komplettera ytterligare nu under veckan faktiskt, som mätningarna pågår. Och det vi kan se ur den här då, det är att intensiteten är ju högre i centrum på masugnen, där man har den här kockspelaren som går upp, den så kallade döde mannen. Så permeabiliteten är ju högre, tätheten är lägre i centrum på masugnen än en bit ut i sida. Och det är det vi har sett här i den här. För det här talet då, det är samma som den här kvoten, fast vi har flyttat decimalkommat 3 steg åt höger. Det är samma sak, alltså den kvoten mellan intensitet och bakgrundsstrålningen. Så en hög siffra, det tyder på hög genomsläpplighet av myoner, det vill säga låg täthet. Och det är ju då en energieffektivisering man vill uppnå i slutändan, genom att få en stabilare process och på det sättet kunna sänka det genomsnittliga kiselinnehållet i råjärnet. För masugn och för lågschaktsugn så är det att kunna se elektrodspetsen och undvika driftstopp på grund av att kunna mäta elektrodlängden. Ja, så är det.
resultatspridning inom projektgruppen och ja, vi sprider ju via programråd och så vidare och deltar i konferenser och skriver artiklar. Ja, det var. Tack, tack. Tack, tack Dan. Ja, lite annorlunda grejer och ganska... Rymdteknik. Precis. Ja, är det någon som har någon fråga till Dan? Jag funderar lite på den här bilden du visade på MAS-ugnen, med driftförsöken. När ni gjorde mätningarna på slabs och så, det var väldigt lång tid. Hur lång tid har ni mätt i varje punkt? Vi står en och en halv timme i varje punkt. Sen flyttar ni utrustningen, ja. Och vinklar den. Ja, precis. Så det blir någon typ av genomsnittsbild över en väldigt lång tid? Ja, vi har en sån här, vid en position har vi stått en dag och mätt. Just det. Och hur är det tänkt då liksom att man ska koppla det här till någon typ av förändring man gör i driftsättet? Får man upprepa de här mätningarna? Ja, med den nuvarande utrustningen så får man ju göra det. Man får göra mätningen vid olika processtillstånd. Just det. Så det är så vi har tänkt gå vidare då, att titta före och efter ett stopp till exempel. Vi räknar med att vi får tillfällen när vi kan mäta före och efter ett större stopp. Men också om man ser en viss punkt här, om man skulle stå där väldigt länge och mäta, skulle man kunna få någon förändring då också? Om man till exempel i centrum här, förstår jag, menar att man står och mäter väldigt länge och ser att man först bygger man upp en bild som ni har gjort här, men sen att man studerar en viss punkt och ser om det händer. Precis, om man hittar att någon av de här positionerna är den mest intressanta, då kan man ju ställa den och bara mäta där. Verka där kanske och se att det följer medelvärdet över någon tid och kanske får den att stega sig åt något håll. Ja. Precis. Spännande. Ja. När planerar ni åka till Vargön då? Det är planerat efter sommaren som det ser ut nu. Och Oxelösund blir i november hade vi tänkt. Och där i Vargön, jag misstänker att där är lite snabbare förlopp med elektroden eller... Ja, jag vet inte. Det måste jag kolla upp innan vi åker dit. Vad det är för hur liksom... tids. Ja. Spännande. Ja. Det här är ju lite beroende av vilken vinkel. Om du skulle sen börja bygga och använda den så att säga driftsmässigt, skulle du då vilja ha den stående i formplanet där? Eller skulle du vilja ha den längre ner eller längre upp? Eller? Det är svårt att säga. Jag skulle i så fall tänka mig lite längre ner om man ska flytta den någonting i höjdled. Jo. Och man vill ju inte komma för nära ringtrumman heller. Ska se, var hade vi den? Det blev en begränsning. När vi kom för nära ringtrumman här uppe, och om vi hade, jag kan säga när vi kör på SSAB nu, så har vi den i den här lägre positionen. För när vi hade den här, när vi hade den 70 cm upp, då kom vi för nära ringtrumman, så det, av den anledningen kan man inte gå hur högt som helst där, eller stegvis uppåt om man säger så. Ja, är det någon som... Nej, okej. Okay. Tack så jättemycket. Tack.